precis. Här, Sigan, Filter. Ja, Filter was killed by Chris. Sen scrollar jag ner här. Så står det här. Player Sigan, Filter disconnected. Nu ska vi kolla om han är online. Åh, snuten är där nu. Han har loggat helt. Han är inte ute efter oss längre. Jävlar vad högt det var nu då. Jävlar. Han kanske loggar in som ett annat namn. Han kommer att logga in inte i alla fall. Eller han disconnectar, men ja. Vi får se. Har han samma vapen igen så vet vi. Det här vapnet köpte han inte hur som helst.